Okay. Okej, 81% memory. Alltså jag antar 100, det borde vara typ när vi är klara, skulle jag gissa. Lite music. Det låter som du vet hur det står till, Blanke. The long rows of computer needs to be turned on. Vad fan är det? Aha. Det där löser vi, vet du. Jag fattar. Ja, men lite så. Det är lite sådär, du ska lista ut vissa grejer. Men det har jag, Agatron. Jag tycker det var ett väldigt kul, roligt spel. Vad ska jag ha där? Nej, alltså jag skulle faktiskt gissa att det är främst tjejer som... Jag är bara gissa nu att det är främst tjejer som spelar där. Majoriteten skulle jag gissa. Det är katter och det är pussel. Så. Oh no. Ja, men det tror jag med faktiskt. Alltså så här, det, jag tror många tycker det är kul, för jag har ändå tyckt det är nice. Vad fan ska vi då? Eller har vi ska låsa upp de här andra eller? Ja. Så det är inte så, jag tycker inte det är så jobbiga pussel. Förstår du vad jag menar? Det är mer så att man ska lista ut exakt typ hur du ska göra vissa grejer. The system is locked. Så det är någon mer vi ska göra här.
Naha, jag tror jag kunde hoppa på kameran igen. Vad ska jag göra nu då? Jag vet inte riktigt vad... Vi har gjort den här. Jaha, här. Jag är ledsen att han kommer typ fan dö eller någonting. Eller hur? Vad har jag gjort utan er? Vart ska du... Var fan var den skulle laddas då? Ja, så. Är det här borta den ska ladda eller vadå? Inte där. Aha, där. Found it! Okej. Okay. We made it. No. Nej, det kommer dö. I don't want to. Nej. Jag vill inte. Nej. My friend though. Nej, usch, vad sorgligt! Nej! Ay, fy fan vad sorgligt! Vem gör sådär så här sorglig grej i ett fucking spel? Det var fan inte schysst alltså. Man spelar spel för det ska fan vara kul, man ska inte bli ledsen. Åh, usch, vad, nej, fy fan vad sorgligt. Det där var inte okej. Ja, nu men då kommer man gå och lägga sig ledsen idag. Kul. Kommer krama mina hundar lite extra. Var det slutet?
I så fall... Åh, snälla, säg att den lever. Snälla, säg att den lever. Och sen att den tar med sig den och återförenas med sina vänner. Snälla. Jaha, ska jag göra någonting nu eller vadå? Jaha, och nu la jag mig ner igen. Jag vill inte lämna den. Jag vill inte lämna den! Så detta har varit typ som en stad inom en glob typ. Eller så här inom sån här, vad heter det? Inte glob, vad heter det? Dome, vad heter det? Så är det glob? Men hur fan hamnar katten ner i den? Ja. Stämmer. I'm the cat. Men jag vill ha med mig den här, min friend. Jag vill inte lämna den! Alltså fan, det är den hemskaste grejen i det här fucking jävla spelet alltså. Jag är fan upprörd. Fan ska jag nu då? Jag vill inte ens gå någonstans. Jag är fan ledsen över det här. Åh jävlar! Även om den förhoppningsvis kommer återfinnas med sina katter. Tjuchi, tack för din follow. Som sagt, visst den kommer återfinnas med sina kattvänner, men fortfarande. Kunde inte den bara överlevt? Fick man inte en scen när den åter... Fick man inte en scen när den återförenas med sina kompisar? Inte nog med att vi ska bli ledsna för den jävla roboten och sen så får vi inte se när den hitta sina vänner. Nej, det var fan dåligt slut alltså. Jag är besviken.